Hejsan! Idag är jag ute på en liten grusvägspromenad. Komma ut och se lite höstfärger. Det är härligt. Och då tänkte jag att jag skulle passa på att förnya ett recept. Min taco, vad kallar jag det? Ja, fredagstaco i fjällen eller vad det var. Ja. Här har jag kommit fram till den här lilla rastplatsen där jag varit och lagat mat förut. Ja, vi ska göra om den så den blir lite krämig och god med pasta istället. Förra gången hade vi ju potatis. Ja, så häng med får ni se. Den blir säkert god. Så det. Vad behöver vi till detta idag då? Vi har med min gröna skärbräda. Nej, kanske inte behöver den idag. Vi får se. Jag har lite små grejer där. Vi behöver då pasta. I det här fallet är det... Det var en bitsk fluga. Pasta. Snabbmakaroner. Valfri sort får man ju ha. Vi behöver några tompåsar. Jag har torkat lite grönsaker. Det finns att köpa färdigt annars. Jag har torkat kycklingfärs. Jag har blandat lite egen tacokrydda. Idag ska vi försöka laga utan att ha de här färdigköpta påsarna och sånt där. Mm, det luktar taco det. Lite majsenamjöl. Vi kan behöva lite kryddor, det vet vi inte än. Gräddpulver, det finns också att köpa. Jag brukar köpa sånt som jag inte torkar själv, köper jag på friluftsmat.se. Ja, de heter nog inte.se. Friluftsmat, googla på friluftsmat så ser ni den. Och då vet ni att det är bra grejer. Kanske behöver en kniv. Vi behöver ju mitt lilla kök. Och så där. Och vi kommer behöva vatten. Ett billigt alternativ på en sån här flaska finns ju på Biltema. Man behöver inte köpa för flera hundra utan det går att köpa på Biltema också. Fick de en liten reklam också. Jag är inte sponsrad. Ja, då börjar vi väl då. Jag sätter på lite vatten bara så återkommer jag. Jag behöver ha ett mått här. Och jag är i min specialväska här. Så. Behöver vi. En påse. Idag gör jag bara en portion. Jag får så med påsar stående hemma så att jag vet inte vad jag ska göra av dem ibland. Vi gick ner kanterna så blir det lättare. Så. Gå med locket där nu. Vrida den lite så man inte slår till den. Då tar vi ungefär en och en halv deciliter. Brukar vara rätt lagom. Brorsan är ju med mig ute i fjällen och så. Då brukar jag ju laga maten som vi har med oss. Och han brukar vara nöjd med de portioner jag har gjort. Så att är man lite hungrigare av sig så kan man givetvis ha lite mer. Men vi har kommit fram till att det är rätt lagom. Ibland orkar vi faktiskt inte ens äta upp. Och sen tar vi då torkad. I det här fallet då blev det kycklingfärs. 30 gram ungefär. Det brukar vara ungefär en halv deciliter. Det är bara bryna. Jag brukar bryna det i lite vatten så jag har ingen olja, ingenting. Så tar vi lite torkade grönsaker. Jag har morötter. Jag har nog i lite broccoli. Paprika. Ja, man kan ha lite vad man vill. Ta ungefär 30 gram där med.
Det brukar stämma ungefär med en halv deciliter. Sen tar vi då huvudingrediensen. Tacokrydda. Det har blandat en egen. Det lägger jag en länk. Inte en länk, utan jag lägger en text där nere med receptet på tacokryddan. Det kommer ni inte ihåg ändå när jag sitter här och babblar. Vi tar en och en halv tesked. Så, och sen tar vi gräddpulver för att det ska bli lite krämig och god då. Det vill man ju ha när man är ute. Det vill man ju ha när man är ute i vildmarken. Har jag upptäckt. Då ska vi ha en matsked. Då tar vi en. Två matskedar gräddpulver. Och det är nog svårt att torka själv. Det har jag aldrig provat. Jag tänker inte göra det heller. Jag försöker ju köpa så lite grejer som möjligt. Det ska vara... Mina recept bygger på att det ska vara enkelt. Det ska vara relativt billigt. Och det ska vara... Alla ska kunna göra det. Så att... Det är inte svårt. Och sen tar vi en matsked med... Majsena. Majsena stärkelse. För att... Får det är då det blir så där krämigt och gott liksom. Grädden i sig kokar ju inte här liksom, så vi får ju hjälpa den lite att bli krämig. Så. Och sen är jag ju ett fan av när det är lite starkare. Så jag tar i lite extra chili. Oj, det där är lite väl extra. Så där, ett halvt kryddmått ungefär. Så. Det var ju inte svårt att göra en sån. Blandar vi ihop det lite. Vips, så har vi gjort oss en vandringsrätt igen. Och som alltid när vi är ute i skogen, då måste vi ju provsmaka det delikata vi lagar. Så fyller vi på med vatten. Här kan man ju ha mycket vatten eller lite vatten, det beror på hur man vill ha det. Men jag brukar fylla på så det täcker och så lite till. Och så skakar man runt det. Det är varmt. Och så skakar man runt då. Så det blandar sig riktigt. Se, det här blir gött. Jag brukar släppa ur luften. Och så brukar jag ju lägga den i den här. Då brukar jag lägga på locket där med så. Håller det i värmen lite där. Under tiden brukar jag ju alltid dricka kaffe. Det ska jag göra nu med. Det blir gött. Och där, då har kaffet runnit ner. Tar jag med en slurk kaffe här. Det är fantastiskt. Härligt att bara få komma ut i skogen och vara så här. Man behöver inte gå långt. Man behöver inte göra heldagars äventyr eller så, utan bara en liten stund. Fantastiskt. Allt smakar mycket bättre när man är ute så här. Härligt. Jag väntar här en 10 minuter då tills det har svält färdigt. Så återkommer jag igen. Så. Då har det gått 10 minuter. Nu ska vi se hur det här blev då. Ser ju riktigt krämigt och fint ut. Då viker vi ner kanten. Får vi här och provsmakar.
Det var ingen lek. Den blev faktiskt mycket bättre än den förra jag hade där. Den här kan jag rekommendera. Det är ju fredagkväll på fjället då. Eller i skogen, du är ute lite. Familjen sitter hemma och kollar på Idol till exempel, så käkar taco. Du sitter ute i skogen, kanske vid din hängmatta, vid den öppna elden och tar fram den här. Då har ni ju samma mat, nästan. Det enda du... Det är ju inte lätt att släppa med sig tacoskal och grejer ut i skogen, men... Nej, det går ju där med. Nej, men den var jättebra den här. Det är inte så kul att sitta och titta på när jag äter. Fantastiskt god rätt, kan jag verkligen rekommendera. Ja, kanske ska jag säga lite om mig själv här också då. Ja, som ni... Ja, ni som har hängt med i kanalen vet ju att jag har urinblåscancer då. Och jag har varit på lite efterbehandlingar, operationer och lite grejer. Nu har jag varit på återbesök och de har gått in med kameran och tittat hur det ser ut. Och det ser väldigt bra ut, så att det blir riktigt bra det här. Och jag kommer ha fortsatta behandlingar ett litet tag till. Ja, det är några månader till, men förhoppningsvis så kommer det här gå riktigt bra. Det känns väldigt tryggt att veta detta nu. Man är mycket lugnare nu. Så att, ja, tack för allt stöd som alla har gett. Och är fantastiskt. Och det är lite därför jag kanske inte har varit ute så mycket som jag brukar vara heller. Jag har varit lite, man är lite begränsad liksom, för att man har ont. Det gör ont i blåsan emellanåt. Då, så där. Ja, vi var ju i fjällen, jag och brorsan där. Det gick faktiskt långt över förväntningarna. Och vi lyckades genomföra hela våran, vi hade gjorde en liten rutt bara, men det gick bra. Det finns ju en film att titta på där också då. Länk kommer där. Så det var fantastiskt att få komma iväg i sommar. Jag trodde inte det. Eller sommar, det blev ju höst, men ja, det är härligt. Ni som gillar allt det här, prenumerera gärna. Skriv gärna några kommentarer. Kom med lite receptförslag, det är inga problem. Jag behöver ha lite mer också. Ja, det är inte lätt att hitta på allt. Försökte läsa och jämfört lite med de här andra. Ja, det finns ju några märken där ute som säljer. Men jag tycker jag har gjort de flesta som går att göra snart. Som är genomförbara då liksom. Men gärna lite förslag så gör jag något mer. Men det... Om inget annat, jag har några förslag i rockärmen fortfarande, men ja, lite hjälp kan man behöva. Tack för den här gången. Lycka till där ute. Hej på er.